Föddes en morgon i juni, en helvetes natt. 24 timmar för att jag skulle våga ut. Men jag kämpade, kämpade, allt för var kvar. Där inne med mamma och jag, där inne med mamma och mamma. Det ska bli så det varmt nu när jag är stor. Är nästan större än mor. Är nästan längre än mamma, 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 mamma. Min mamma, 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 mamma. Natur eller Gud eller heliga kraft. Hur ska man göra för att? Hur ska man göra för att det ska bli så där?